Lisa, det blir tyvärr premiärförlust här mot Umeå 2-0. Vad har du att säga om matchen? Vi gör ingen jättebra match. Vi har många som inte kom upp i standard. Det kanske är mycket nerver, jag vet faktiskt inte. Men det var inte skitbra. Är det just de här premiärnerverna du tror är största anledningen till att det såg ut som det gjorde? Det kan vara det. Sen är Umeå också ett väldigt bra lag, det får vi inte glömma bort. Så det är bara att ladda om till nästa match. Det kändes som att ni aldrig kom in riktigt i matchen, med att det kom lite otajmat och sådär. Hur tyckte du det uppfattades du i backlinjen? Det är precis så. Vi har ingen timing. Vi slår bort jättemånga bollar. Vi hittar inte vårt spel helt enkelt. Det blir så ibland. Finns det någonting positivt ni kan ta med er till nästa match? Ja, vi får ta med kämpan i alla fall. Vi kämpar på. Vi pratar lite gladare, så du är tillbaka i svartgult. Hur tyckte du var med inramning och ta på dig svartgula tröjan igen? Fantastiskt. Det är ju det här man spelar för. Det är skitkul verkligen. Jag tror det räcker.